Vad fan, tycker du mer om jag vet hur han pratar. Jag vet inte. Ja, jag vet bra. Ja, det blir jättebra. Enis. Är han snygg? Enis, är Christian snygg? Vad fan gör du här? Vem av oss? Den där jävla stolpen. Emil? Ja. Emil. Du, jag har din inte sladd hemma. Ja. Ska vi till macken typ nu? Är du en anka eller? Han är fan bommad lack. Enis, ta upp den där. Men hon babblar ju som en apa. Ja, en apa är en tant, jag är 7 år gammal. Alltså det är så irriterande. De var skitkul. Det är ju som en kalanka. Det är fan du som kan anka om någon av oss. Du kan inte prata svenska, jag är bättre än dig. Jag vill inte ens kunna. Det låter som du är förkyld. Jag vill dricka, du får pengar stor som helst. Men Får du pengar för stor dricka? Vad som händer nu? Enis. Nej, det får inte vara. Vem? Den där? Han kommer hit. Han tar med en råd. Va? Han har knackt dig, jag vill komma bort till klansen. Ha. Emil, får akta på den, så jag bort till klansen. Till min Christian. Han har köpt in. Men Ja! Du, det är dumt att gå här va? Ja, nu är det. Men du, ta det lugnt. Enis, Böcko! Becky. Alltså, jag vet jag bara Men, vänta, jag går. In med dig. Vad gör du där då? nej, jag ska inte Johan. Börjar du vända på dig? Ta väg. Ta väg. Enis, snacka Ta med. väg. Vad gör ni själv då? Åh, vad kan ni? Enis, vi också sova hos dig. Alltid blir det gammal kant. Jag är en gammal tant. Med långa öron. Nu. Men han är jättefin. Jag vet vem är finmacken. Jag är Empa-boy. Och er. Vem? Krilleboy, tja. Jag är Empa-boy. Tja, jag är Empa-boy här. Adam, jag är kär i dig. De är där. Det är så roligare att de är där. Vad fan är det du pratar om? Enis, är du snygg? Jag ska ha BH. Kan du få någon gratis om du vill? Jag vet Erik, kan du få på riktigt? Vi har tagit studenter, fy fan vad vi är bra. Nej, Han är ju också Alltså det är alla skrattar. ska du söka till Idol också? Ja, det kommer att se. Nej, jag kan inte mig till barn. barn.